Då ska vi se. Datamängden 2,5 terabyte. Hur många gigabyte är det här? Och då kan vi titta på en megabyte. Det är samma som en miljon. Byte. Och så sen en gigabyte. Det är en miljard. En, en, två, tre, fyra, fem, sex. 7, 8, 9 byte. Så när jag går från mega till giga så ökar antalet nollor med 3. Och sen när jag går från giga till terra, 1 terabyte, så är det detsamma som en etta med 12 stycken nollor. Så när jag går från giga till terra så ökar antalet nollor med 3. Så om jag har då 2,5 terabyte så har jag det här då. Då har jag 2,5. Tvåan där och femman där och så sedan en helt gäng nollor. När jag går då från terabyte till gigabyte då minskar ju antalet nollor i prefixet med tre stycken. Sådär. Och Det betyder att mätetalet, för att det ska stå för samma sak, måste mätetalet, alltså den här siffran 2,5 öka med tusen gånger. Så 2,5 terabyte är det samma som 2500 gigabyte. Så i rutan ska det stå 2500.